Så, då ska vi bara kolla vad vi ska ha för vapen. Jag tror att vi kör en 40 Pro. Eller, vi kan ju inte låsa upp 45T. Jag tror att det är ett sånt vapen vi måste plocka upp från en motståndare. Eller så kan vi helt enkelt ha P226 som klarat oss bra med hittills. Sen så väljer vi M45. Vi sätter dit ett sikte därför att det är lite heresy att göra det, så klart vi ska göra det. Och då sätter vi dit en kompensator. Jag tror att vi behåller färgen olive. Och så lite pansar inserts så att vi överlever längre. Och sen så en taser. Jag tror att det borde vara en bra grund framöver. Så får vi se vad Stoddard egentligen håller på med. Previously on Hardline. Planes go up, drugs come down. Whose operation is this? Some shipbird named Remy Nelts. Nelts, put the gun down! I took the deal. You, Stoddard, take it all. You were surrendering. Leave it alone, partner. Before evidence arrives. But that's not... Yes, Your Honor. Well, I disagree with your basic assessment of the facts. No, I understand. Thank you for your time. That was the Honorable Naomi Kushner. And what do we think about Judge Kushner around these parts? Left-wing hack. Yes, the good judge won't give me a no-knock warrant for known associates of Nelts. And that's just fine. War games, war rules. Mm. Captain Dawes, Mendoza, the three of us are a tribal council. And I'm very aware that we're having problems with one of the members of our tribe. He didn't take the money. You were testing me. Well, we had to know if we could trust you. You know, from the very beginning, your partner assured me that we could. Now, you said that Nelts was talking about a deal with Stoddard. Yeah, he sure did. Well, I need you to go back to Nelts' office and get me something that I can take to Internal Affairs. I realize that a hurricane's incoming, detectives. But this can't wait. Yes, sir. Uppfattat. Vi hämtar ut förstärkningsvapen och vi ger oss till området omedelbart. Jesus! CSI's already been through here. What's the point? Well, they weren't looking for evidence against Stoddard. Look, we find anything, we go directly to Dawes. This goes to Internal Affairs. Dawes can't control what happens. You do trust Dawes, right? Stoddard going down doesn't look good. For anyone. Stoddard's dirty. You know it, I know it. I'll keep watch out here. You go inside, find the evidence we need to take him down. Gladly. Intressant att ingen tycker att det är värt att bevaka platsen. Good idea. Okej, så vi har åtminstone 5 bevis vi behöver hitta. Probably. Dirty cops look out for each other. Jag gillar också att någon tydligen svetsat fast. Wouldn't surprise me. If Stoddard was stupid, he'd be in jail. Svetsat fast en rail på den här också. Lite pengar. Får se nu här. Det här är en del av Hot Chain Supply Chain. Och just nu håller vi dessutom på att kolla igenom Internal Affairs. Internal Affairs har i princip alla sina bevis i den här episoden. Så jag ska försöka att inte glömma bort något av dem. Men det kommer antagligen att hända. Ödet vill inte uppgradera min K-Pist 45 till en OK416. Och så vitt jag kommer ihåg det så är enda sättet att få en HP416 på. Tydligen skulle vi inte upp den här vägen. Det var tydligen avspärrat på grund av crap. Ursäkta mig, men har de bara lämnat en döda misstänkta här?
de bevakar inte stället och de lämnar döda misstänkta tillsammans med liksom kroppsspår och allting sånt. Vad i? Alltså, det känns inte riktigt logiskt om jag får säga det själv. Faktum är att det känns väldigt ologiskt. Det känns liksom inte som någonting polisen faktiskt skulle göra. Jag försöker avgöra om jag faktiskt ska åt det här hållet, men jag tror inte det. Jag tror att det ska åt ett helt annat håll än vad jag gick under det förra uppdraget, så att vi verkligen sveper igenom allt. Ah, det fanns en trappa här också. Så 15 meter in hit ska det finnas någonting. Det verkar i sådana fall som att vi får svepa igenom det från andra hållet. Jag tänker inte hoppa över någonting här. Behöver det här ta längre tid än väntat så kommer det få göra det. Va? I helvete! Jag är inte säker på att jag vill veta vad en sån där gör där. Alltså 11 meter åt det här hållet. Jag tror faktiskt det finns, borde finnas i nästa rum, i det här rummet. Japp, papperskorgen. Burner cell phones, det vill säga sådana man kastar bort för att de inte ska kunna bli spårade. Och så 15, 10, 8. Tydligen så var chipsen inte bevis nog. Men kanske här någonstans. Det kan ju också finnas uppe i kontoret. Och där har vi allt annat. Det borde vara resten. Får se, vad var det där? Nelts was supplying the guys back in Elmore. Okej, då vet vi. Då vet vi vad han gjorde. Och vi har inga fler bevis att hitta här. Men det innebär... Somebody moved this recently. Yep. Men vi har fått alla andra bevis vi behöver, så vi kollar den här tavlan. Bingo! Safe. Okay. Then I can figure out this code. Det tror inte jag, men vi prövar. Okej, okay, första försöket. Det låter inte så där jättetroligt, men okej. Okay. Remy Nails Insurance Policy, take one. Friday night, August 14th, I'm going to meet with Stock. Sounds like the next step is coming up with partnership terms that work for both of us. Now, I think if you... Stoddard. Got you. Kai, I found something. I'm headed downstairs. Och vi verkar ha plockat alla bevismaterial vi kan härifrån. Så vi får se vart vi och vår K-pist 45 kommer att sättas i arbete härnäst helt enkelt. Det är bara att hoppa ut och till nästa del. What'd you find? Nelson Stoddard, on tape. Now when we go to IA, it's not our word against his. Remy was storing his cash somewhere. I bet Stoddard's looking for it too. Look in there. What the hell is this? Some bullshit I don't pretend to understand. But I looked online and the only place that sells that crap is a store called Domo Roboto in the Popcorn Mall. He wouldn't be storing his cash there. Nope. That's why I got the warehouse's address. It's worth a drive-by. My advice? Don't go in through the front door. His daughter comes out without me. Assume the worst. I always do. Okej, det här är ett stort område. Yeah, all right. Just stay in contact. Lousy time for a hurricane, huh? Yeah,
As soon as we get the okay. You trust the Stoddard guy? Do I trust the cop? He took our money in exchange for protection. And then killed our boss? Seemed like an okay guy to me. I'm glad my future isn't in your hands. Vi ska spana av området och se vart det finns motstånd. You got two buildings. Lots of guards. Det finns... Okej, det finns två sätt vi kan göra det här på. Antingen så börjar vi plocka folk på avstånd med ett prickskyttevapen. Eller så går vi runt den vägen. Och tar folk i närstrid. Jag tror faktiskt att jag ska ta en titt på lite vilka vapen jag har. Jag kan köra en Sokom 16. Eller en AKM. Som sagt, AKM är kanske inte riktigt på bordet här. Men jag tror faktiskt att vi kommer utrusta vår KP-45 med en ljuddämpare. För då har vi bättre möjligheter att helt enkelt... This place looks locked up. Try the roof. Good idea. All right, so vi hoppar upp och tar en titt. Det är lite kul att subtitles registrerar vad folk säger. När vi inte hör det, men de snackar i alla fall om att de vill sälja sin marijuana medan den fortfarande är olaglig. Legaliseringen kommer att göra det betydligt mindre. Stop! Now! Så. Plockad. Vi får ju så mycket mer poäng för att arrestera. Inside a tortilla factory. Looks on the level. Okay, check the other building. Det är lite intressant att de bestämde sig för att faktiskt lägga in sina beväpnade vakter i den andra byggnaden också, men... Där! Kontakt! Jag tror att vi försöker att rensa taken först. Det är inte så att... Jag tror inte att det kommer bli bara gångbart för oss att faktiskt på riktigt försöka göra det här utan att bli upptäckta. Utan vi kommer att vara tvungna att ingripa mot... Oh crap, jag såg inte honom. Stop! Now! Fan, han måste ha varit under 20 och springa omkring på stan med en AK. Och han där är fullständigt bara blind. Jag är beredd med en taser om det skulle behövas, men vi... Stop! You're under arrest. Då så hade plockat vi honom, men jag tror att någon såg det där. Japp, någon såg det där. Det innebär att... Ja, någon kommer åt det här hållet. Fan också. Jag hade velat plocka killen som hade en outstanding warrant. Bra, de bestämde sig då för att gå åt det hållet. Plockade honom. Bra. Larmet är borta. Och killen med en warrant är ensam. Perfekt, vi plockade honom. Resten av gänget vet nog att vi är här, men det är lite väl sent för dem. Ändå åt det här hållet. Misstänkt bekämpad. En på taket också. Får se om det finns en sätt för oss att ta oss. Japp, det finns en trappa här. Utmärkt. Så länge kunde vi inte stanna där, men vi får springa upp igen och se om vi... I can get in through there. Nedkämpad. Någon kastade precis en molotov bakom mig också. Jag undrar var fan den kommer ifrån.
finns inga bevis här i närheten i alla fall. When you find Stoddard, just let him talk. Hopefully he'll inbrytning, say inbrytning, inbrytning. Guys, I don't care about your weed, right? It's in 2 years it's gonna be legal anyway. What I want to know is which one of you moved Nelts' cash. He promised us that money, asshole. Yeah, okay. As of yesterday, I'm your new boss. Do you understand what that means? What would you say if you were working a case and some asshole shows up and tries to take the credit? I would say, let's talk about it. Huh? So, let's go do that. Shall we? Alltså, Mendoza försöker ju inte ens göra en pass sig, så... Men vi håller koll på de här. Vi fick några nya gadgets också. Men ingenting är sådär jättespeciellt. Laser trip mine och breaching charge. Men vi behåller det vi har. Det har visat sig funka. He spent weeks getting that voice right. For like 3 days, it was this James Mason sound effect. No waffle sounds like James Mason. That's what about a dozen people talk. I kind of... Ah, freeze! Fuck! This guy nuts? Jag gillar att ingen i rummet reagerar över att jag precis bara griper de här två. De har varit jätteoroliga över Stoddard. Och när en av Stoddards kollegor faktiskt kommer förbi, visserligen utan Stoddards medgivande eller kännedom. Nej, det behöver jag inte. Vad jag behöver göra är att gripa alla de här jävlarna så att de kan vittna mot Stoddardsen. Två plockade. Vi griper den här killen. Och så lägger vi honom under en gaffeltruck bara för att vi är elaka liksom. Hey, it's Kevin. Police. Kevin, hold it right there. Så, utmärkt. Då kollar vi vart det finns bevis här. Det finns en låda där som jag tycker att vi ska ta närmare titt på. Så, då har vi fått en låda med DVDs som bevis. Det borde ju finnas en låda där, någon slags bevis där uppe också, tycker man. Men vi laddar om och drar upp dit och ser vad vi kan hitta. Vi har en hel del bevis vi behöver hitta. Tre minuter... Alltså... Ah! Det var planschen under vapenlådan som var problemet. Eller problemet och problemet. Det finns tydligen någonting till här. Fast åt det här hållet. Kanske rent... Inte utanför, men antagligen nedanför. Det kan vara så att vi behöver gå ner innan vi hittar det. Eller in här. Japp, där har vi det. Då borde vi bara ha en kvar och det finns också här inne. Där hade vi det. Remy Nelts used a journalist and a Florida state senator to secure allegedly toxic swampland for next to nothing. Then set up a drug lab there. After that, he laundered money through an anime company. Nelts might be inventive, but he's also nuts. Can't believe Stoddard would tie himself to something like this. Doesn't seem like Stoddard's type of guy. Då så, då var det klart och vi har fått några nya vapen. Jag tycker att vi går upp till vapenlådan direkt och tar en titt på vad vi fick. Vi har också fått ett silver battle pack, vilket är jättebra för PvP, men inte så mycket här. Får se, vad har vi? Ja, vi fick inte en 416 verkar det som. Jo, där var den. Jag blev lite orolig där. Den fanns under assault rifle, inte carbine. Men nu kan vi antingen välja en 9.33
en SIG 553, men alltså, kom igen, jag är häcklen kock, så det blir ju 416 för hela slanten. Vi kör ett holosikte på det, fick lampa, kompensator, frontgrepp verkar vi inte ha tillgång till ännu. Och vi ser till att den är i tärn eller RAL 8000, därför att det är då häcklen kock-vapen ofta ser det bäst ut. Så stänger vi av ficklampan och så går vi ner och hittar staden med vår nya beväpning. Och så slår vi över vapnet på semi-automatiskt läge också. Det finns inte så mycket poäng i att vi ska ha det på hela automatiskt. Det slösar bara på inbryt sker. Och vi är inne. Inget här. Det finns ett bevis här någonstans. Och det ligger rakt framför den där sonen. Rummet verkar vara tomt förutom honom så. Police! Freeze! Oh. Och hans huvud måste ha gått rakt in i bordet där. Det är säkert någon slags polisbrutalitet, men vi skannade beviset. Som tydligen inte var det jag trodde att det var. Där var beviset. Ytterligare en crate av hotshot. Inte bra. A grow house. Oh boy. And there Stoddard. Okej, att ta sig igenom det här kommer bli knepigt. Vi håller oss till någon av sidorna. Egentligen kommer det här gå fortare om vi bara kör takedowns och inte faktiskt viskar så sött till dem att de är gripna. Men jag vill ha poängen. Only thing I like doing with plants is smoking them or eating. Hold it. Du är under arrest för att vara en aggressiv vegan. Oh crap. Jag tror han såg mig. Jag har inte ett ljuddämpat vapen just nu. Jag kan inte blocka honom. Hey, over here. Ah crap. Stop. Keep. Ah, crap. Allt väl. Den fick lampan. Fick lampan på. Så avancerar vi. Nedhållande eld, två kvar. Du får hitta bättre skydd än det där, gamle gosse. En kvar. Han uttryckte inte riktigt några önskemål om att få ge sig, så inbryt sker. Hilarious. Put your gun down. How about I just holster? Drop the goddamn gun! Nick, let's just talk about it. Nick, I'm following those shitbags in the van. Negative. Do not engage them. Nick. Find out where they're going. What the hell was that? Nothing. Nothing to worry about. You can't arrest me for both dead! Bara annat var det ett droglabb. Come on, Mendoza. Time to get the hell out of here. These bastards are forcing Nelson's operation. Oh, really? I wonder why. Vi kan inte vara när han öppnar eld. You're gonna be in a burning building. This is the one to be in. Men de kommer vara väldigt höga när det här är klart. Doesn't really work like that, Mendoza. Nedkämpade. Vi har en hel del ammunition.
kvar i alla fall så. I'm parked out back. Let's get going. Ah, den vägen. Nick, this way. Oh yeah. Another beautiful Miami day. Kai, where are you? Palm Court. You're at the mall. I'm pretty sure they're going by the... Oh, fuck. Kai? Get over here. Now. Kai! Sounds like she needs backup. Fuck that man. I'm taking you in. Mendoza, your partner, she's in trouble. That means we help her. Come on, my car's over here. Jag tror inte det här kommer fel på något sätt överhuvudtaget. So let's go get her. Okej, så vi kollar. För det första ska jag nog byta färg på vapnet. Så det är inte Force funkar ju, men vi har inte så där jättemånga andra. Vi skulle försöka kunna köra Flat Earth. Eller... jag kommer inte ihåg vad färgen heter bara för det. Det är en seg fredag här. Kan ni förlåta mig för att jag inte riktigt får se om den färgen passar. Lite bättre. Jag tror faktiskt att vi kör en svart HK. Och då kör vi inte black utan vi kör default så att markeringarna och allt. Så. She's my partner. Needs to be my job. I'm sure you would have done the same for me. But let's just go. Okay, den killen har en warrant på sig, så lewd conduct. Jag vill inte ens veta vad det egentligen innebär. Två stycken på vänster, två till höger. Jag tycker vi plockar dem till höger först, därför att de är relativt nära. Hands up. Keep. Ner på marken och stanna där under den här faktiskt rätt, den här farliga väderleken. Du går omkring utanför en galleria med ett hagelgevär och du säger att du inte har gjort någonting. Bra där, grabben. Bra där. Ja, vi fick lite nya saker på pistolerna och pistolerna. Den där killen rakt fram måste se oss. Det finns inte att han inte ser oss. Men okej, det är ett spel så... Ner! Lockad. Och så har vi en i lastbilen. Hold it right there! Såja, det gick ju alldeles utmärkt. Då har vi bara den sista killen, han som är lyst. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna avancera här utan... Put your hands up. Don't. Okay, Mendoza, let's find your partner. Okay, we're plugging in now. Bryt kommer. Åh, hela staden verkar vara under en evacuation notice. Känns som att vi har bättre plats att vara på. Jag uppfattar att vi kollar stället. Any luck? Hey, you weren't kidding about the manpower. Say what you will about Nels. He employs a lot of locals. So Nels has his Japanese toy store. I'm guessing he stashed some money there. Vi går över det. Kai! Kai, I can hardly hear you! Whatever she said, it didn't sound good. Vi avancerar på övervåningen och det ger oss ett övertag om det blir... Ah, det där var Stoddard. Fan också. Ner med dig. Då över till semiautomatisk eld och förbered nedkämpning av alla beväpnade fiender. Han är borta. Han är där. En till.
kvar, varav en är lyst. Misstänkt nedkämpad. Jag går in för att ta sista killen. Se om han kan tänka väldigt. Vi är plockade dem. Thanks to you, we're off the books. You really think I'm the only dirty cop in this town? Nope, but you're the only one I caught. You still haven't arrested me. Pretty sure that makes you guilty of collusion. Yeah, just keep talking, Stoddard. Get in the security room and look for Todd. Nick, Jolo Roboto! That's Nelts' store! Ja, men det visste vi redan. It's got plenty of customers. Jag kan inte finnas några bevis här att det inte alltid något. Vi öppnar eld. Way ahead of you, man. Nedkämpade misstänkta. Vi är på väg. Det finns några personer som inte vill att vi ska återförenas. Ah, han är på övervåning. God damn it! Come on, Mendoza. Before this place comes down on top of us. Vi tar oss in. Kai. Kai. Hey. Hey, you alright? You know. Sure. Dawes is on his way. We're supposed to meet him by the courtyard. Good. And we're taking Stoddard in. Oh. More of Nelson's guys are coming. We might need him to get out of here. You hear that, Nick? You might need me. Vi får se hur många fler misstänkta som dyker upp. Shit! Just like old times. Kai? Cannon, Stoddard! I just mean, you know, all of us working together. Yeah, don't get used to it. As soon as we get out of here, we're taking you straight to IA. Let's just focus on the get out of your part first. What is weird? Okej, fienden ner på courtyard. Okej, han är... Okej, åtminstone en kille med som är lyst. För obstruction of justice, det är ett viktigt brott som... Mendoza, you really plan on letting these assholes get away? Vi får se. Vi kanske ska vara lite stuff. Police! They're right there. Rätt säker på att vi redan har gripit den här killen. Så. Vi plockade in. Dessvärre valde de resten av de misstänkta att göra dödligt motstånd. Eld och rörelse gäller. Holy crap! Va? Hela jävla helvete! Det känns inte som det här är en säker väderlek att vara ute. Oh, här kommer lite mer. Känns som att vi borde ta oss härifrån så fort som möjligt. Och vara väldigt glada över att vi inte är det här stället försäkringsbolag. Eller de som betalar premien för försäkringen för den delen.
well, Nick. Sergeant Carl Stoddard, you have the right for once in your goddamn life to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. That's enough. Everything you need to know is on here, Captain. Let me guess. You started the drug war. Encouraged one crew to wipe out another until none of them was left. None except his, sir. Hmm. I have a lot of evidence linking Nels to a rogue Miami detective, but it's all vague. I had a lot of faith that you would find the last conclusive piece, and you did. Thank you. I really appreciate you saving my ass back there. It's above and beyond, man. Fuck you. Nick, don't. Guy. IA is gonna find a stack of cash back at your apartment. $33,000, in fact. The exact sum that Nels moved in his last transfer, so the question, of course, will be, what did you do with the rest of it, Detective? What the hell are you doing? I went to bat for you. More than once. Why didn't you just take the damn money? Is that what this is about? Nick, we tried! I was so certain that we would find a place for you with us. But no. You're convinced that you're just one of the good guys, aren't you? There's no such thing, son. Vi fick i alla fall alla med warrants och vi borde klart oss igenom det där strålande. Men som ni vet så kommer nästa episod inte nu utan ni får bläddra till nästa del. Good evening, detectives. You probably have questions.